far. Åh. Vad du dubbel. Jag skulle fan kunna göra dubbel alltså. Ja. Det är det värsta. Jag gjorde ont överallt. Eller inte min kvinna. Inte näsan. Kan jag inte bara göra en tre-köv? För då... Jo. Det går snabbare och lättare. Och så hinner jag göra det snabbt så jag får mer fart. Ja. Sluta filma nu. Hustlin', nigga.